och där, jag ska bara säga en sak. Vi var där uppe och så blåste det. Men jag undrar varför skulle inte vara i Varberget nu? Det vi skulle bara och kolla lite grann. För vi ska hinna hem och hinna packa klart och sen ska morfar komma och hämta. Och så ska vi åka till Jakob och Anna-Karin. Vilken klockan då? Klockan 2. Klockan 2, okej. Du kan spela med mig om en liten stund. Om vi hinner, vi får se. Vad jättelite. Nu får du säga hej då i alla fall. Det är sista filmen. Jag bara visat hur var det va? Vi var där och det var en bil som körde där. Där kom en bil också. Vi var där och så blåste det väldigt mycket för att det var inte så mycket sånt i vägen och några folk som står där. Så, nu får du som avsluta. Går upp med en hund som är där. Du får inte filma. Som är en husse. Men förlåt, jag ska bara stänga av för att Sidula här i den sista delen. Och jag tycker att det var så roligt att filma långa filmer. Men kolla på, det är på Betta 7-8 när det står, men jag får Betta 7-8 på YouTube. Men det är den sista delen, så vi säger hej då.